Hei, velkommen igjen til matematikk-gjennomgangen da i boken En matematikk-trisi. Den her kan være veldig, veldig kort gjennomgang. Det handler om diskret funksjon. Det er så litet liten del av kursen da, men også viktig også. Derfor at man måste kunna tänka att man kunde särskilja mellan kontinuerlig funktion och diskontinuerlig funktion och diskret funktion. Diskret funktion är att när du kan bara kunna sätta in, ibland säger det per styck också ibland. Vi kan ge ett exempel så att ni kan se det. Här är det. Pedro ska köpa apelsiner. Han kan välja mellan att köpa 25 kronor per kilogram eller 10 kronor per styck. Och en av dessa är ju kontinuerlig och en av dem är diskret. Okay. Hur kan vi veta det? Därför att när vi pratar om per kilo, den här första per kilo, så har vi kostnaden är lika med 25x. Och den andra blir det kostnaden är lika med 10x. Det samma kostnader kronor pratar vi om, samma kronor. Men när vi pratar om den här 25 kronor per kilogram, så om det här är 25, då pratar vi om vad är 50. 2 kilo då. Då pratar vi om att det fortsätter så. Varför det? Därför att du kan inte välja om du ska ha bara 2,001. Det blir ingen exakt 2 kilo eller ingen exakt 1 kilo. Okej, okay? Även om du säger att jag ska bara köpa 2 stycken. Det blir inte exakt 1 kilo. Eller 2 kilo. Okej, okay? Det finns gram, milligram. Ja, oh, du fattar. Men däremot, när vi pratar om per styck. Så om jag skulle köpa per styck då. Då kostar det 10 kronor. 2 kronor. Är 2 stycken. Då kostar det. Jag kan inte köpa en halv apelsin. När vi pratar om per styck. Då pratar vi om diskret. Om det finns ingen kontinuitet, då pratar vi om diskret funktion. Man är inte så van att tänka på det sättet. Men ja, den här, eller ju, varför är det viktigt den här? Därför att vi är så vana att tänka att alla linjer är kontinuerliga, som min första linje här då. Men ibland går det inte. Till exempel går du att köpa bröd till exempel. Som inte per kilo. Alltså per styck istället. Pratar vi om. Men om det är per kilo naturligtvis. Det är ju kontinuerligt. Men om det är per styck då är det diskret. Stolar till exempel. Köper du 4 stolar. Det oftast är det diskret. Därför du kan inte köpa en halv stol. Till exempel. Ja. Som sagt, det är väldigt, väldigt kort genomgång. Då pratar vi om diskret funktion. 169 till 170, 34, 26 till 34, 27 för stycken. Okej, okay, då ses vi till nästa genomgång. Alltså bra, hej då.